ikon till en annan. Och nu, publiken, nu blir det hett hemma i stugorna, vill jag lova. För det här, det är en riktig boyband-kille. Det har skrikits och suktats efter den här mannen ute på dansbanorna sen Dackefejden, skulle jag säga. Ge en stor applåd, för här är en Christer Sjögren! Och tillsammans sjunger vi en sång, en riktig banger, här i porten. Så mycket.